Claro, o torcedor Robin do Way. Jag har på mig, har inte alls lika fullt, får se om
bilar idag. Oj! Så där kan man göra. Men det är inte den känslan. Jag behöver inte prova att försöka sätta den i stålen från den stålen. Oj! Upp i vallen där! Vitsingen
kört för Sander. Många gånger klarade i första omgången. Tiden. Fredrik Olesson, så har vi en rull.
nästan in i en tall. Ja, det är ingen tog alternativet i alla fall. Vi är så mycket inte riktigt kast på bilen. Han hinner inte riktigt, visst kommer närmare, men inte så där jättemycket. Tillsammans med Strand och Strand.
som hade en bedrövlig dag igår. Men han står på startplattan i alla fall. Han kör ihop 0 poäng. Om man nu kan köra ihop det. Han fick inga poäng igår, så kanske man inte kan köra ihop någonting. Ja. Yeah.
se Lasse nu, han klarar ja, det blir faktiskt Haugen som går in i alternativet. Ja, intressant. Har vi bollen uppe i tät och för Lasse Rud. Och så jagas det stenhårt bakom Tom Grytnar faktiskt. Hoppsan upp i landet lite grann med Haugens bil. Och Martinsen också. Då har han Thank you.
sin tredje plats hos Hans Rent och Monica Borg som framgångar. Han har ju väldigt
långt fram då till Grönvåg. Yeah.
själv.